Sjölinorgen i Rappestad kyrka. 1815 var orgen byggd. Per Sjölins sista orgel. Den är väldigt tydlig, uppbyggd på ett sätt som är klassiskt. I princip är det en barockorgel kan man säga. Sådana de utvecklades på i Sverige på 1700-talets början, från och med ungefär 1720-1730-talet. En triangel bildar den totalt sett i princip lite tryckt här kan man säga. Men den är klassisk uppbyggnad i så mått att i fasaden så syns verkligen hur själva orgelverket är uppbyggt. Vi kan titta in, längst ut om vi går utifrån och in på orgeln, så de yttre fälten och tornen, de största piperna i de här rundlarna, där står pedalverket, de piper man spelar med fötterna, placerade på en så kallad selsida och en sissida, som två separata verk. I Gammalkil till exempel så står pedalverket helt bakom och syns då inte i fasaden hur det är uppbyggt. Här i alla fall så pedalen på sidan. Nästa steg med de innanför stående stora piporna i rundlar. Där står huvudverket, alltså första manalens, första klaviaturens, den nedre klaviaturens pipor uppställda. Även där på två separata väderlådor. En sydsida med C-piporna och en nordsida med cis-piporna. Och längst upp, den verkligt övre delen upp under taket, där står övre manalens och klaviaturens pipor på en enda stor väderlåda. Öververket, det är ett standardkoncept kan man säga för Sjölins orglar. Tog man ner öververket, sätter det i en lite mindre kyrka, försåg öververket med en bihangspedal, då har man standardkonceptet för en Sjölinorgel och ja, som det var i princip under 1700-talet i Sverige. Standard fyrfotskoncept som kunde utvidgas, kompletteras med en manal till, då blir det två manaler, och eller pedalverk placerat på sidorna eller bakom. Man har alltså en del såna här grundläggande arkitektoniska, orgelbyggnadstekniska, musikaliska grundelement som man byggde med. Men här är det alltså väldigt pedagogiskt tydligt. Syns redan nere från kyrkan och ännu tydligare om vi går upp till orgeln givetvis. Så ser det ut på baksidan, ganska grund, hög, mycket slankt orgelhus. Vi kan gå till framsidan. Vi kan titta in i orgeln, se hur den i stort är uppbyggd. Det är ganska dunkelt naturligtvis, men jag kan dra i registerandragen så ser man direkt hur det funkar. Drar man lite andrag från sidan här så rör sig det. Det är alltså registervalet. Och sen har vi tangenterna. De rörelserna går från tangenten här ute via några vippor här. Och när man drar in trycker ner en tangent, då rör sig de här vipporna. Det drar i en ventil längst upp där så att ventilen öppnar och rätt luften kan passera in i rätt pipor. Det är i princip så som orgeln är uppbyggd, helt klassiskt som de flesta orglar. Jag tror vi går bakom och tittar på hur det ser ut här igen. Då kan vi titta in i pipverket. Då går vi upp till första manalens avdelning med pipor. De står placerade på har vi norra sidans väderlåda. Sist-sidan som de kallas. Här är också rätt mörkt, men det vi här främst ser är en trumpet, 8 fot. Rörstämma, sen kommer mixtur och sen är det, ja, det är en oktava 2 skulle jag tro, en flöjt, principalpipor. De här lite långa piporna som sticker upp, de är faktiskt inte cylindriska utan lite svagt trattformiga. En gamba, lite speciellt för Linköpingstraditionen och egentligen för orgelbyggeriet i Sverige också i viss mån. Man var tidigt ute med den typen av stämma här i Sverige. Jag tror vi fortsätter upp till öververket också, då ska vi stänga den där luckan så vi kommer förbi. Den har några år på nacken, den här orgeln, och det innebär att virket har torkat och slagit sig en aning på lite olika sätt sen man monterade in anläggningen i kyrkan. Så, då var vi uppe i öververket.
nästan helt upp under valvet i kyrkan. Här finns massor med lite spännande grejer man skulle kunna kommentera. Här längst fram i fasaden så ser man det som principal 8 diskant. Det är de piporna som står i mittrunden där. Och är signum för Linköpingstraditionens orgelbyggeri eller Per Sjölins orgelbyggeri, att just den här halva diskantprincipalen står placerad centralt i fasaden. Det är samma konstruktion och uppställning nere i huvudverket. Principal 16 står i mitten i 8-fotsverket annars. Här har vi voxumanan med den för traditionen typiska formen. Den finns i Slaka till exempel, den finns i Vorsberg, investeringsorgel. Bygger vidare på en konstruktion som finns i till exempel Hamburg, Sankt Jakob i Kirche. En voxumana av samma grundkonstruktion vad gäller ljudbägaren eller uppsatsen. Basdelen på den där stämman, Dulcian tror, vill jag minnas den heter. Det är en Dulcian-konstruktion på den i alla fall. Ungefär en sån stämma som också finns i pedalverket i Gammalkil. Ett rörverk det också. Ja, och här har vi orgens lungor kan man säga. Det vill säga orgens bälgverk. 3 kilbälgar. Så kilbälgar som öppnar sig sådär, bälgbordet. Jag kan trampa en bälg så ser vi hur den fungerar. Nu kommer, vi kan ta den undre bälgen, den mellersta trampan. Vi ser hur övre bälgbordet åker upp, trampan här åker ner. Och så släpper man som bälgtrampare den trampan. Och då börjar bälgen sakta gå ner för det är lite läckage i luftsystemet. Vilket är bra. Lite läckage är nyttigt i orglarna. Och den övre. Och då går bälgarna så här sakta ner. Naturligtvis går de ju fortare när man spelar orgeln. Beroende på hur mycket piper man har aktiverat så det låter olika mycket luft. Det syns på en annan film sen hur aktiv man får vara som bälgtrampare. Det går åt mycket luft när ett fullt verk spelas. Och då gäller det att i lugnt gemak måta på de här bälgarna. Det är alltid en bälg på väg ner. Det måste det finnas, annars finns inte luft. Och det är egentligen skillnaden när man annars spelar med fläkt på. Det finns en fläkt placerad i kyrkan som blåser in luft den här vägen och fyller bälgarna underifrån med luft med lite reglage och grejer. Men då står bälgarna uppe hela tiden och då finns det ingen som hela tiden garanterar att det är på väg ner utan de står och jobbar lite sådär, lite nervösare kan man säga. Och det är ju bra i vardagslag och även på gudstjänst i normalfallen. Men vill man ha orgen till att fungera historiskt så är det väsentligt att trampa bälgarna därför att de kompenserar för varandra. Så när det blir lite stötigt i artikulationen till exempel, då ser man som bälgtrampare. Jaha, nu spelar organisten lite intensivt och engagerat. Och då ser man hur bälgarna, de går ju inte upp, men man ser att när en får en stöt, då tar en annan vid och de kompenserar varandra på ett helt annat sätt. Och då får man ett jämnare flöde i luftsystemet. Och det är jätteintressant att stå och trampa en orgel, för att då ser man precis hur de tunga som 17, men fantastiskt flexibla tillsammans. En tröghet på individnivå kunde man säga, men tillsammans så funkar det perfekt för ett lugnt och harmoniskt flöde. Nu går vi tillbaka till pedalverket. Här vill jag titta om det har ljus så att vi kan se. Det här är då cis-sidan. Stora C-piperna står på andra sidan. Här har vi stora cis, det vill säga de näst största kan man säga i verket. Här är basun 16, rörstämma. Och så har vi oktava 4, sen kommer gedakt 8, kvinta 12, subbas 16 och principal 16 vill jag minnas vi har också. Och sen kommer fasaden, principal 8. De flesta piperna här av trä, också lite typiskt för Linköpingstraditionen. Att man inte byggde så mycket med metall. Det finns en viss inbyggd ekonomi i att använda virke och trä istället för att använda mycket metall som... Ja, det krävde mycket arbete och i princip skulle man kunna uttrycka det lite vanvördigt och säga att ja, men det, ta fram virke, det kunde ju vilken skogsbrukare som helst. Men att ta fram orgelmetall för att göra metallpiper, det var ju riktigt specialistkompetens på. Kostade rätt mycket. Både att få fram råvaran och sen att elda och värma det för att få fram det och sen kompetensen att löda.
Medan snickeri, det kunde ju många och det kan man lära sig på lite annat sätt. Så det finns en viss ekonomisk aspekt i det där att man valde material på det viset. Och naturligtvis klanglig, för det får ju sin fantastiska karaktär av just de förutsättningarna. Och det hänger ihop. Lite ekonomi som ger en alldeles speciell lyster åt Linköpingstraditionens orglar. Jämför man Linköpingstraditionens pipverk med Stockholmstraditionen så har Linköpingstraditionen ofta ganska avsevärt mycket tunnare material eller gods i metallpiporna. Det kan man ju också se som en lite material- och penningbesparande då, aspekt eller egenskap. Men det påverkar säkerligen också klangen radikalt som gör att vi faktiskt känner igen Linköpingstraditionens lite lätt transparenta tonbildning jämfört med en lite stadigare tonbildning i Stockholms tradition.